Adam Preschool. Fan, dock är bara bad alltså. Vilken bad här. Ja, det var lys här då. Nej, jag mappar detta då. Det kanske är möjligt. Vem är du, Mr. Skallarna? Dra till helvete! Satan, vad var det för något? Var det flashbang? Bara... Oj fan, det var bara inte skulle styra den där jävla saken. Springer fan mig, bro. Här ska jag inte hoppa vi är det. No, come back here, Cordell! Säg till om denna vän, det tryck ner er. Alltså, så sprang över gräset. Åh, han lägger finish med granat då. Pero que va a filtrar. Jag måste ju vara en här! Var är andra skapet? Det bortas där, oh my god. Kan vi gå in igen? Nej, bullshit! Fan, jag tror du så sporen mina. Nej! What the fuck? Är det en öx på mig? Nej! Jävla gay shit! Ja, jävla Seidel. Vad tryckte du fel? Ah! No way! Back off! Mot vad Seidel. Let me go! Det är rätt bak denna. Oh, det var ju det va? Nej, andra vägen. Bort, där är du istället. Nej. Just en och en kolla dig. Tack, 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 bror. Jag healar mig själv. Jag healar mig själv. Dude! Dude, stopp! Ja, nu kommer han, kommer han bak. Ja! Hvorfor healar du mig då? För jag ska vara snill, okej? Okay? Ja, men jag kan heala mig själv, bro! Ja, men... du... Bro! Ja, nu har jag på mig igen, nej. Det går bra. Jag räddar dig bara igen, ja. Okej, okay, då. Vad det är dörr jag sa! Det var fräckt det. Oh my god. Hva skjedde når den greia gikk under 50 HP? Har du satt den i drept da? Spamma space. Jeg fatter faktisk hvordan noen greier.
drepe noen med... Er ikke du blind? Jo, jeg er blind, altså. Fatt ikke hvordan noen greier å treffe... Så skjuter du bare ikke, man. Fatt ikke hvordan noen greier å treffe noen med motorsøk. Det er ikke mulig å styre. Det er en bot. Ok, nå ble jeg drept med en gang. Ja. How, bro? How? Derfor du trenger spor. Ja, men ikke hele veien, vel? Nesten. Run, motherfucker, run! Nei! Fucking tree, man! Jeg lyser jo opp i trynet, hva faen? Ja, det er bare å snu seg. Ja, er du kun blind i det jeg lyser deg i trynet? Ja. Hvis du lyser lenge nok, så er jeg blind lenge. Ja, useless guy, ass. Jeg vet at jeg ikke skal satse på det enda. I helvete da! Give me a break, bro! Hva var det slags lyd? No! Nei! No! Det går ikke ut å treffe den der jævla saken der. I tried. Så jævla høy, man. Flash her, eller? Jeg trenger hjelp. Har jeg så den ikke? Come here, you bitch! Jeg så Speedo! Nei! Oi, no! Stick around.
Nice. One bastard har en landplats. Nej, vad gör du? Såg jag bara, no! Fan! No hooke! RUN! Ikaru! Won't find me in the same place again! Han looks Facebook! Fan då! Perk som increase the wiggling. Ja, jag tror det. Lidan. Kanske shit. Jävligt annoying. Vi har brukt den grejen säkert. Det är minus 3 högst. Den här gången Daniel. Nu slapp du in nu. For now. Did that just go past you? Did P come out now? We meet again, motherfucker! Fool me once. Vad ligger kulan i? Kan du hålla på med det? Jag tror det är säng där. Jag vill hjälpa dig. Tack ska du ha. Jag lägger fucking en kruk som en arm up to this fucking place. Gå bara bort till oss, jag är trygg. Du kommer gå in på generator. Thank you.
speed, så är du här eller? Now you stay put. Recover, recover, recover! I stole camp, Meg! Medic! Det är ju nu, stackar. I will go down to my safe spot. Okay. Jag har aldrig förvanskrig med att det här, vad fan. Problemet var... Eller det är faktiskt helt jävligt när jag drog tre av de där no-hooks-grejerna. Det var ju på land och stand för att kunna hänga dem. Nästa gång går det fyra. Run! My friend! Ja, mistet du mig? Ja. Oj, fan, den här jävla lupo är ju åpen av nu. Indeed, bro, indeed. And I can self-heal. Self-heal. Det är inte killar notifiera hvis du failar. Eller på heal. Nej, jag tror inte. Står att du bröck ett ben. Kom til skure! Møt meg bak skure! Møt meg på skure. Er du på han? Kanskje. Ok. Du skal tro.
Får du vente på meg? Jeg vet ikke hvor det skure er. Jeg vil ikke si den mappen. Si det. Getting closer. Only one left, bro. Nice defense, but... Then perk! And firecracker. Firecracker. Du har fått kalle den for en cracker, Seid. Damn! Oversoup. Yes! Det var det som var planen min, og så baitet jeg til den, og så kunne jeg løpe rundt. Ja, jeg forstod det, men jeg måtte nesten gå. Ja, det var bare en igjen, sånn, så... Fucking hooks, altså! den skal jeg bruke hvis det får noe. Han er ikke så gutt alene, da. Nei, og så må jo, i tillegg så må jo... Du har jo bare en av dem, ikke sant, så...